100 kilo. Hægfótinn. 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 Ja, så är det. Bra, det är nog. Että kaikkea toisille. Nej, jag vill ta bort den där skiten. Kävi muuta niin. Låta förarna där komma lite. Seuraavana. Och Pauli kommer på... Kommer på att vara Joo. Koren projekti. Loui. Pari hetki. En siinä. Ei nää. Tiedätkö se on? Mä olen ennen saada. Che bello. Devo sotto? Allora, bella pura. Voinko nertaa vaikka? Hei, voinko nertaa? Niin. No mauatti se vie. Näin. Kan vi kika henne? Titta henne. Hur är det? Är det mamma här? Det är väl alla på sten. Nu backar vi lite.
네, 너무 밥도 그렇게 했다.